i beta-versionen av iOS 11 den kommande uppdateringen av operativsystemet i iPhonen så har Apple infört en ny funktion för att hantera Touch ID. Jag ska snart prata mer om Touch ID jag vill bara visa den här funktionen först. Vad du gör är helt enkelt att du trycker fem gånger på power-knappen och då kommer du till det här läget där du kan, och det här kan ju alltså vem som helst göra utan att kunna din kod. Du kan få fram ditt Medical ID där du alltså kan se till exempel att jag är, att jag är donator och du kan snabbt och enkelt ringa till SOS och så. Men det är en sak till som händer när du har tryckt fem gånger där och det är att, att jag kan inte längre låsa upp telefonen med, med Touch ID. Ni ser, jag fastnar. jag fastnar här. Jag måste knappa in min passkod. Och Det här har fått enorm uppmärksamhet i framförallt amerikansk press, att man har lagt till den här funktionen. Och Då ska vi backa bandet lite grann och prata om vad Touch ID är. Det är alltså en funktion som Apple införde på iPhone från och med 5s och sen har det kommit nya generationer och det har blivit bättre efterhand och sådär. Men principen är alltså att den gamla hemknappen, den som du använde för att öppna telefonen och låsa upp den, eller öppna den och komma till hemskärmen och så. Tidigare var du tvungen att trycka in en passkod för att komma till hemskärmen. Det är som Touch ID gör, det är att bara du lägger tummen på hemknappen så, så låser du upp. Och det här eh, var väldigt omdiskuterat. Apple har väl försökt göra det så bra det går att göra det genom att dina fingeravtryck lagras i en separat del av, av eh, iPhonen. Det skickas inte någonstans, det ligger inte i kontakt med det vanliga minnet, lagras inte i molnet och så vidare. Men, men likförbaskat har ju folk varit bekymrade över det här att en, en, en säkerhetspryl som du hela tiden bär med dig, ditt, ditt fingeravtryck och som, som du kan tvingas att lägga på telefonen eller som är relativt enkelt att komma åt om du har gått bort och du, du hittar, alltså om man är integritetskänslig så finns det problem med Touch ID. Samtidigt var det ju otroligt viktigt för den allmänna säkerheten. För väldigt många körde med sin telefon helt olåst innan. För att det var så bökigt. Och att genom, genom att lägga autentiseringen på en plats på telefonen i en funktion som du ändå hela tiden använder. du använde hemknappen hela tiden. Så blev det väldigt många som började låsa sin telefon som tidigare inte hade gjort det. För att det var så låg friktion, det var så effortless liksom att, att låsa upp den. Så på det viset så vill jag och många med mig hävda att nettosäkerheten ökades fast att man egentligen tillförde ett relativt osäkert sätt att, att, att låsa och låsa upp telefonen. Anyway. Um, det här är, och då har det, då har det funnits flera olika sätt för, för Apple att hantera det här, det här, den här bristen eller risken att du hela tiden har ditt fingeravtryck med dig. Så att om du inte, om du inte låser upp din telefon överhuvudtaget på 48 timmar så går det inte längre att låsa upp den med ditt fingeravtryck utan då måste det användas en passkod. Om du startar om telefonen så kan du inte låsa upp den med ditt fingeravtryck utan då krävs det passkod och så vidare. Och det här nya sättet nu då det är ju helt och hållet riktat mot situationen att du antingen hamnar i händerna och klonar på busen, men vilket som det mycket vanligare argumenteras för att du hamnar i händerna på en, en poliskontroll eller att myndigheterna vill komma åt din telefon. Och I USA är det här då jättestort och i, i vissa andra delar av världen också. Och jag tycker det är lite för litet i Sverige. Vi borde fundera mer på det här med, med den personliga integriteten. För att i sanningens namn är det ju så att om du ska använda din mobiltelefon till dess fulla kapacitet då måste du till exempel tillåta den att tracka var du är någonstans. Och det betyder att information om ditt vartenda steg finns faktiskt i den här. Och jag blir lite bekymrad över hur vi ibland eh, silar mygg och sväljer kameler när det gäller integritetsfrågan. Vi kan till exempel fullständigt gå i taket över, över något missförstånd runt Instagrams eller Facebooks användarvillkor och det blir braskande kvällstidningsrubriker och alla helt vansinniga. När det egentligen inte är ett speciellt stort problem. Medan vi å andra sidan kan sitta ganska relativt passiva och tillbakalutade när vi röstar igenom lagstiftningar som FRA-lagen till exempel som, som ger myndigheten, myndigheterna och staten närmast obegränsad tillgång till vår digitala kommunikation. Eh, det jag vill att du ska ägna lite tid åt här nu, det är att träna den här integritetsmuskeln. Att till exempel om du har en iPhone eller en Android, en smartphone att sätta den ner och titta lite grann på vilka, vilka inställningar du har. Att kanske öka svårighetsgraden i ditt lösenord lite grann. Att överhuvudtaget göra en mental process med att fundera på det här bankvalvet, den här oerhört personliga prylen som du går och bär med dig. Vad har jag i den? Hur skyddat är det? Och hur skulle det kännas om någon kunde kika på det? Gör det nu!